Inne på Söderstadion i Stockholm, Hammarby mot IFK Göteborg. Hammarby som inte förlorat en allsvensk hemmamatch mot Göteborg på snart 11 år. Hammarby inledde respektlöst och pick. Peter Markstedt. Nära ge Hammarby ledningen. Andreas Hermansson kom till Hammarby i fjol från just IFK Göteborg. Hermansson och Markstedt hade många möjligheter. Men med inga mål. Det var lite oskärp och lite allt möjligt, men nej, jag får hoppas att de kommer att handla. Vi får fortsätta spela som vi gjort nu. Jag tycker att vi spelar bra i alla fall. Du får en del stryk också, har vi sett. Ja, men det är bara skönt. I slutet av den första halvleken hade Göteborg ett par möjligheter att ta ledningen. Bland annat genom Håkan Mild och här efter Jimmy Svenssons hörna. Som hamnade ute hos Steinar Pedersen. 0-0 efter den första halvleken. Det blev mer Göteborg i andra halvlek. Jonas Lundén. Martin Eriksson. Hammarby skapade inte alls lika mycket som i den första halvleken. Och därför var det helt logiskt det som hände i den 60:e minuten. När Göteborg och Sebastian Henriksson gjorde 1-0. Sebastian Henriksson, hans andra mål för säsongen. Och någon minut efter målet var Göteborg nära 2-0. Lasse Eriksson, han med Sebastian Henrikssons skott. Hammarby hade långt ifrån gett upp. Laget kämpade sig in i matchen igen. 13 minuter kvar att spela. Göteborgsmålvakten Bengt Andersson får undan bollen. Tony Lövholm skjuter och på returen håller han sig framme Andreas Hermansson och det är 1-1. Hans andra mål för säsongen. Då var det bara vända och klappa in nästan öppet mål. Stod mål. Jag spelar på mållinjen i och för sig då, men han har inte så stor chans att rädda så... Ja, målet är alltid ett mål. Och fortfarande så har ni ingen förlust än nej, så länge? Nej, jag vet inte. Vi förlorade sist. Det är ju många matcher sen. Det var väl Helsingborg här på Söderstadion i förra året om man ser så. Så det var en ganska lång svit utan förlust, så det är ju bra. Ja, ännu inga förluster för varken Hammarby eller Göteborg. Men Göteborg var nära att vinna matchen. Gustav Andersson i slutet missar upp ett mål. Det slutar 1-1 på Söderstadion mellan Hammarby och Göteborg.